Hej, hej igen. Jakob, fan. Var inte du level 11 innan? Jo, jag är 17. Jävlar, det går fort. Ja, vi är level 40 och kolla, vi gick upp i level förra matchen. Vi ska göra fyra saker lite snabbt här nu då. Vi ska få fyra kills till med en assault rifle. Det klarar vi. Vi ska plocka upp scavenger package, 8 stycken. Vi ska spela TDM. Vi får 10 000 XP om vi vinner med 30 kills. Och sist men inte minst kan inte vi 29 kills. Nej, ja, jo, 29. Kills. Ja, nu kör vi. Ja, vi är bara 50 games igång. Ofta? Ja. Stolz är joining, searching 17/50 games. Ja. Alltså 17/50. Mm. Tänk om den här matchen är kort nu då. Får vi göra något? Det är specialare. Vi ska köra med Galil. Nej, den här får vi köra, den här är lagen. Men vi ligger under, Jakob. Har du kommit in än? Nej. Tror jag vet inte allt ändå. Vi är alla i krig. Alla. Den är där uppe. Ja då. Jag vet inte var de är, Jakob. Jag dödar den med Ghost. Där uppe är en. Och där är han uppe. Ja, är på klippan. Han har den största typen av douche som finns. Ghost sniper. Men vad hände? Han laggade till så han flyttade på sig. Bara, oj. Men vad gör de i vårt lag då? Fick de spyplane? De i vårt lag var ju ingen vidare. Ja då, vi fick den. Vad är de? Kampar. Jag letar upp dem. Ligger vi under fortfarande? De tog sönder min. Men nu ringer det igen. Det ringer fortfarande. Kom då. Han försvann. Den ja. Vad är de? Ja. Leta och leta. Kom då. Ja då. Nu är vi. Nu leder vi, tror jag. Ja, det gör vi. Gör vi det? Vi vänder. Oj, jag drog en från Blackbird. Gjorde du det? Satans. Störigt. Jag tror jag ligger en ifrån eller något. Riktigt jävla störigt. Jag vet inte om jag ligger en eller två ifrån. Jag hade ju fått mina dogs. Vad är de? Jag hittar ingen. Jadå! Nej, får du en chopper? Nej. Men jag har inte chopper. Gör det då. Just du känner av mitt hos. Ja. Jakob fick en som var uppe ju. Ja. Akta han som är där nere då. Nej, ingen vill komma till mig. Nej, assist. Nej, vi får ta oss ner härifrån. Uppe på klippan. Care package. Åh, kan man skjuta på den? Vad är den? Skjut på den. Satan.
Nej, vi dog satan. Ja, ja, vi får skylla oss själva. Vi skulle ju få... Vi skulle ju... Skulle du det? Vadå då? Han är helt värdelös. Han är totalt värdelös. Han får sånt en på miljonen skott. En på miljonen skott? Ja, då är det någon trickshot eller något eller? Nej, men han bara slänger iväg och pansar. Sen vilken... Fick vi kant ju? Ja, han hade inte tittat det. Jaha, då vinner vi det här. Jajamensan. Vi vänder och vinner. Vi fick en Blackbird också. Vi fick 13-2 och Jakob fick... Åh jävlar, fick du så mycket kills? Ja, borde utan dogs. Vad hade du för killstreaks? 3-8-11. Black... Nej, UAV, Blackbird och shop, dogs. Och du fick ingen dogs och du fick 24-8. Ah. Du suger, nej. 20. Jaha, vi fick ihop en hel del poäng. Vi fick ihop fina grejer. Jaha, nej. Jaha, nu ska han be sig. Ja, då ber vi oss. Ha det bra, hej.